Now, usually I don't do this, but go ahead on, break them off with a little preview. Oh my god, hörni. Alltså, jag kommer ihåg att jag sa igår att jag sov länge. Och jag bara, gud, jag tror att jag behövde ta igen förlorad sömn. Ja, men på grund av att jag sov länge igår så kunde inte jag sova igår kväll. Alltså, jag gick och la mig i sängen. Eller jag stängde ju av kameran där vid 11-tiden, tror jag att det var. Och så satt jag och svarade på mail och typ förberedde mig för det här mötet typ en halvtimme. Och sen gick och la mig i sängen vid 11:30. Låg här till klockan 1. Jag bara, aha, jag kan inte sova. Gick jag upp, smorde in mig med brun utan sol. Gick och la mig igen. Nej, jag kan inte sova. Klockan 2 så gick jag och gjorde lite mackor, började käka det. Gick och la mig igen. Klockan 3, jag bara, det går inte att sova. Så då satt jag på YouTube och så började jag kolla på, jag älskar Alfie, alltså ni vet Zoes kille Alfie som har Pointless blogg. Jag älskar honom, alltså jag är helt besatt utav honom just nu, så jag kollar bara på hans vloggar hela tiden. Jag låg och kollade på det en timme. Alltså när klockan var 5, jag bara, nu är det helt, alltså det är ju så här just ute. Jag bara, ska jag skita i att sova eller ska, vad ska jag göra? Oh, men så att nu är klockan 10. Och jag vaknade klockan 8. Alltså jag blir så trött på mig själv. Jag kan inte sova 3 timmar. Så ser ni hur mörk jag är under ögonen och vilka. Så nu så ska jag typ ligga här i en timme tills mötet börjar, tror jag. Eller nej, vi går till Tempo. Jag ska hämta ut ett litet paket från Zalando. Ja, vi går till Tempo. Tack, och så de där två. Du kan slänga det. Tack. Och detsamma. All right, ska vi öppna tillsammans? Jag har bara dragit bort den här. Ni har redan sett det här på Instagram. Det är nämligen så att jag gör en grej tillsammans med couponnation.se, tror jag att det heter. Så jag har fått beställa hem kläder som jag ska lägga upp en bild på Instagram. Och så kan ni köpa hela outfiten. Kolla här! Yeah. Ja, just det. Jag tog en sån här som har en liten polokrage. Åh, vad fint. Det här är inte min nippel om ni ser att det... Vad fan är min nippel? Hej. Hej, hej. De som ni såg nyss var Mad Lady. Grundaren av Mad Lady. Vi hade ett litet Skype-möte och sen efter det så hade jag ett annat telefonmöte. Och nu har jag fixat mig eftersom att jag vill att när Anna kommer så ska hon få hjälpa mig att fota ifrån den här outfiten till Coupon Nation. Hur som helst, så jag har skrivit ihop 2 stycken lådor också. För att jag har köpt lådor till den garderoben som jag antingen ska ställa här eller ställa här. Och jag tänkte ju att Anna ska få hjälpa mig att skruva ihop en av de här garderoberna som jag ska ställa där. Så att jag förbereder. Och för övrigt, jag måste bara säga att jag verkligen inte rekommenderar att klippa sig med kökssax. Det är min vän Anna. Och vi har satt ihop 2 stycken till garderober nu. Men jag behöver lite fel så här hyllplan och så har jag inte orkat sätta fast de här dörrarna ännu. För jag har ändå ingen dörrhandtag. Ja, så blir det en till där på den sidan. Det kommer bli jättebra, tack för hjälpen. Nu ska vi gå och käka. Oh my god, titta på Annas mat. Alltså så cool. Vad heter det? Nacho platå. Och jag ska hämta buffé. Jag är så mätt. Alltså, ja, så mätt. Är du mätt? Ja. Nej, du äter fortfarande. Ja, men jag är mätt. Jag också. Jag fortsätter äta. Fast jag är så mätt. Nu har Anna gått hem och det var så mysigt att ha henne här. Alltså jag tycker verkligen om henne. Vi hade jättemysigt. Vi gick först till en restaurang som är typ en, ja, ni som bor i Stockholm, ni känner säkert till Trädgården. Under bron. Alltså under Skanstullsbron. Vi gick dit först och det var helt fullproppat. Fast vi var där typ en kvart efter att de hade öppnat. Eller typ kanske en halvtimme då. Alltså det var helt fullproppat. Så att vi gick vidare. Så tänkte vi först att vi skulle gå till thaibåten som jag gillar.
Men jag ringde dit och det var helt fullt. Så då gick vi till en liten restaurang i Hammarby Sjöstad som heter Hem hos Kai. Så vi där och käkade och det var jättemysigt. Ja, men ni såg ju själva, det var jättehärligt. Och sen så satt jag bara här på min balkong och snackade. Och jag måste verkligen köpa balkongmöbler. Min tanke är att jag ska göra det imorgon. Men jag hoppas att ni gillade dagens lilla vlogg. Jag tänkte att jag vloggar imorgon igen. Och då förhoppningsvis så köper vi balkongmöbler och vi åker till Ikea och byter den garderoben. Alltså för att, sa jag det, jag klickade hem två utav samma garderob. Och nu vet jag inte ifall jag får, alltså för att kolla, jag har ju liksom slitit upp förpackningen. Så emballaget är ju liksom trasigt, alltså kartongen är trasig och sånt där. Så jag vet inte ifall jag får byta och hon på telefonen kunde inte, alltså kundtjänsten kunde typ inte svara på det heller. Så att jag hoppas att jag får byta. Och så ska jag köpa lite annat. Så om du vill så ses vi imorgon. Glöm inte att likea upp den här videon så vet jag att ni gillar det. Eller likea ner ifall ni ogillar det. Tack för att du tittade idag. Puss och kram. Hej då! Things you do reminds me of my Lexus cool. That's why I'm all up in your